Varmt välkomna hit till personporträttet, idag med mig Nick Alinia, och idag så sitter jag här med ingen mindre än Patrik Engelau. Varmt välkommen hit, Patrik. Tack för att jag fick komma. Väldigt kul att ha dig här. Det finns ju väldigt många saker att säga om dig. Du har gjort väldigt mycket i ditt liv och gör fortfarande. Men jag skulle även beskriva det som att du har varit en del av värmen. Du får gärna rätta mig ifall. Du inte håller med, men du har ju varit ett namn inom näringslivet, du har arbetat för FN, SIDA, UD, fått en medalj av kungen och för att vara specifik, konungens medalj av 8:e storleken i Serafimer ordensband. Tycker jag är ett väldigt långt och fint, prestigefyllt namn. Och den här typen av värmen brukar ju ofta innebära att man måste hålla sig till det politiskt korrekta narrativet för att få vara del av den här värmen. Och det skulle jag inte säga att du gör längre. Håller du med mig om det här, om att du självmant har lämnat värmen, och i så fall varför valde du att ta det steget? Ja, alltså, ja och nej. Alltså jag började med att lämna värmen när jag jobbade på SIDA, eller när jag slutade jobba på SIDA. Jag har hållit på med bistånd i 10 år av mitt liv. Jag har jobbat på FN som du sa. Och så jobbade jag på SIDA då jag slutade. Sista grejen jag gjorde på SIDA då att jag var chef för svenska ambassaden i Guinea-Bissau, ett litet land i Västafrika, gammal portugisisk koloni, och det kan jag prata längst som helst om, men den viktigaste slutsatsen jag drog då och det var att bistånd inte fungerar. Alltså det kan till och med vara skadligt för mottagarlandet. Det var bra för mig, bra lön, trevligt liv, jag har ingenting att klaga på. Men det funkar, biståndet uppfyller inte de löften som folk tror att det gör. Och det är klart att då var jag inte populär. Jag skrev en roman när jag slutade på SIDA om hur det går till. Jag beskrev ett projekt med levande människor och kärlek och sånt där. Men det egentligen så handlade det om ett riktigt projekt som jag gjorde om till en roman. Och där berättade jag väldigt ärligt och kanske lite ironiskt om hur biståndet funkar. Och det var ju ingen som tyckte det var så himla kul, därför att det var ju att dra ner brallorna på SIDA. Ja. Så där ställde jag mig ju lite utanför, men och det var en del som tog avstånd från mig, inte ville umgås med och prata med och sådär. Men världen var lite större. Det fanns ju andra möjligheter att försöka hitta någon slags försörjning. Mm. Och jag var inte portad i staten bara för att jag var inte portad på SIDA heller. Jättemånga kompisar som är kvar och alla läste den där boken och fnittrade och kände igen sig lite. Vilket år var det här förresten? Ja, det var, måste ha varit 79-80 eller någonting sånt där. Okay. Var det då du kände att du började ta klivet utanför, så att säga? Nej, alltså klivet utanför, säg så här. Klivet utanför var mer ideologiskt, för jag hade ju varit så där väldigt jag ska inte säga kommunist, va, men i alla fall väldigt mycket vänster från 68 och framåt. Mm. Och jag trodde på alla de där teorierna om att du vet, västerlandet har blivit rikt för att det har koloniserat u-länderna och stulit råvaror och fraktat slavar. Hela den där berättelsen, den var jag en stark anhängare utav. Jag trodde på det. Och det var när jag kom till Guinea-Bissau först egentligen som jag förstod att världen såg helt annorlunda ut. Det där var egentligen, jag ska inte kalla det för båg, för det är en bra berättelse. Men det stämde liksom inte överens med verkligheten. Och det var då jag började filosofiskt, om man får använda ett sådant fint ord, men filosofiskt ändra mig och se världen på ett annorlunda sätt. Så att det var inte det att jag kände aldrig att jag liksom lämnade någon värme. Det gjorde jag inte. För sen så startade jag företag, alla möjliga olika företag. Jag startade en aktiebörs för små företag och så vidare. Och där var det ingen som brydde sig om vad jag tyckte om SIDA. Mm. Så att det är väldigt blandat. Mm. Kommer komma in på
finansvärlden och så också. Mm. Och även hur du lämnade 68-vänsterns uppfattningar och som du beskriver det. Men hur började livet innan det här, om vi går tillbaka lite? Om du vill berätta lite kort om uppväxten och... Söderkis. Ja. Där bodde jag. Där är kartan till där bodde jag. Ja. På Lilla Erstagatan. Och så gick jag i Sofia folkskola där nere. Lilla Erstagatan, det är östra delen av Södermalm. Ja, det är östra delen. Ja. Det är ovanför Fjällgatan. Okej. Okay. Och där bodde jag väldigt länge. Eller på Söder, så bodde jag på andra ställen på Söder också. Ja, och så tog jag studenten då. Södra Latin förstås. Mm. Gick du på Södra Latin? Ja. Ja. Var den lika politiskt korrekt på den tiden? Nej, det var innan det blev politiskt korrekt. Ja. För idag skulle jag säga att det är en av de mest politiskt korrekta skolorna i hela Sverige. Kanske. Ja, det kanske är. Men alltså hela diskursen, den hade inte fötts. Den var inte född vid det laget. Jo, det var det lite sådär. Man kunde ju vara vänster eller höger. Man kunde heja på högerpartiet eller på, ja du vet. Men det var inte den här postmoderna identitets... Ja, det hade inte börjat. Nej. Just det. Ja, sen så tog jag studenten. Nej, jag åkte, var i USA också. Det gjorde ett oerhört intryck på mig. Jag gick i plugg ett år i USA. Sådär, verklig formativ erfarenhet. Vilken delstat var det? Vad sa du? Vilken delstat? I New Jersey. Okej. Okay. Det var en sån där ganska flott skola, en internatskola. Mm. Och jag fick stipendium för att gå där. Det var liksom skapade... Det gjorde mig till Amerika-vän för livet. Mm. Även om jag nu tycker att jag var där förra veckan, eller två veckor sedan. Bara för att se hur de har det med sin politiska korrekthet, wokeismen. Och jag, alltså, de är tokigare än vi. Mm. Och jag träffade ett gäng där och de berättade. Jag träffade ett gäng lärare från min gamla skola. Det var därför jag åkte dit. Mm. Och det viktigaste som jag fick med mig hem därifrån, det var att alltså protesterna mot det politiskt korrekta är ju oerhört starka där också. I USA gör de ju allting liksom så stort, så liksom dramatiskt och stort, vad de gör. Ja. Hollywood, stjärnor, färger, alltihopa. Mm. Och precis på samma sätt som wokeismen där är starkare än vår politiska korrekthet, även om det är i samma riktning, så är ju protesterna mot wokeismen där mycket starkare än vad våra protester mot det politiskt korrekta är här. Och deras, många av de människorna som jag träffade, deras uppfattning är att ja, det är för mycket sagt att du håller på att vända. Men de sa det att eleverna i den där skolan till exempel, de är inte alls så förtjusta. De är mycket mer konservativa än till exempel lärarkåren. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu! Jo, så att skolan, även om skolan lär ut vissa värdegrunder och så vidare, så känner du att eleverna inte riktigt längre köper det? Alltså jag känner ju ingenting, för jag har inte upplevt det, men de där lärarna som jag träffade, och det här är liksom, det är ett för litet urval för att säga något vetenskapligt korrekt, det var bara ett fall. Ja. Men det var, de sa det att de hade en känsla utav att de som nu går i skolan, de är betydligt, de är inte alls så förtjusta i det där politiskt korrekta som skolan håller på att kolportera. Just det. Jag har ju heller inte några vetenskapliga belägg för det, men det jag kollar på, till exempel när jag kollar på Steven Crowder, en konservativ debattör i USA, han brukar ju ha debatter på skolgårdar eller på college campuses då. Och då märker man, om man kollar lite klipp från några år sedan, så är det väldigt mycket, det är mest präglat av protester och att det är säkerhetsvakter där och frågar vad han gör där och försöker liksom avstyra det här, till att nu på senare år att
elevmassorna som samlas är större och större och de är mer och mer positiva och det är inte lika mycket fokus på att få bort honom liksom. Utan numera så är det mer sakfrågor och det har blivit mer, det känns som att eleverna, det är fler elever som öppet visar var de står. Och det är inte... ja, det är samma observation som jag gjorde alltså. Mm. Ja, exakt. Uh-huh. Det är baserat på det jag ser på YouTube så, uh-huh. så håller jag med. Och du var ju själv inne på det att du delade 68 vänsterns uppfattningar då, men att på enligt din Wikipedia-sida så uttrycker de det som att din tro på socialismen havererade på 70-talet. Var det så det gick till då, och varför i så fall? Ja, det är intressant. Mm. Alltså jag tror att jag är den enda i Sverige som har läst hela Kapitalet av Karl Marx. Alla fyra banden. Mm. Och jag är en rätt skolad marxist. Och att jag brydde mig om att studera marxismen, vilket låter lite larvigt att säga studera marxismen, men det var ju faktiskt det handlade om. Det berodde på att jag var väldigt intresserad av ekonomisk doktrinhistoria och ekonomisk historia och sånt där. Jag höll på att doktorera i ekonomisk historia, men sen avbröt jag det för jag åkte till Afrika istället. Men så jag började tidigt att läsa ekonomiska klassiker när jag var klar på Handelshögskolan. Och då kom ju Marx in. Och alltså det som jag, han har fel förstås. Men det är ett oerhört elegant intellektuellt system för att försöka. Och allting stämmer bortsett från att det är grundfel. Mm. Men i systemet, alltså den intellektuella konstruktionen, den funkar. Mm. Om man bortser från verkligheten. Men det är oerhört lärorikt att ge sig in i en sån där fullständig doktrin. Det påminner lite om kristendomen, va? Det är ett system av tänkande och så ger du in i det där så vill du fylla i och vad ska jag säga, fullständiga din förståelse för religionen och Jesus och alltihopa det där. Och det är oerhört lärorikt att ge sig in för någon som är ung och som börjar försöka lära sig tänka. Så är det ju oerhört lärorikt att ge sig in i ett sånt där system som man liksom kan det. Då kan man börja flyga sen, för då kan man liksom hoppa in, då börjar man förstå andra system. Jag till exempel från marxismen, med många års eftersläpning, så började jag intressera mig för kristendomen och jag skrev en bok om Gud och sånt där. Mm. Så jag vet allt om Gud också. Mm. Ja, vad var det svar på för fråga? Hur det tog slut. Ja, jag tror det var det att alltså, den sista dödsstöten blev ju då när jag var i Guinea-Bissau. För där som jag själv hade skrivit böcker om den där den marxistiska tolkningen av utveckling, kolonialism och utsugning och allt på det där. Det var så uppenbart fel, för det var inte där problemen satt. Utan problemen satt på någon annanstans som var mycket mer komplicerat. Men alltså jag kunde inte ägna mig åt det där. Jag kunde inte gå omkring och säga sådana saker eller framföra den där typen av idéer som var så uppenbart löjligt illa passande till verkligheten. Mm. Så då var det slut med det där. Ja. Men det innebär inte att jag liksom säger nej till allt som Karl Marx sa eller någonting sånt där. Men han var ju en stor sociolog. Han hittade på massor med användbara teorier och sånt där som är användbara, även om man inte tror på hans grundläggande ekonomiska teorier. Var det biståndet, dina insikter om biståndet som man kan säga fick dig att inte längre tro på socialism? Var det det som var gnistan? Utlösningen på något sätt, ja. Ja, det kanske var. För bistånd är ju en form av liksom, omfördelning av ekonomiska tillgångar. Och... Det är en vacker tanke, va? Att det finns underutvecklade folk, eller det heter kanske inte det längre, men underutvecklade länder. Och
hela föreställningen, den vackra föreställningen som västerlandet uppfylldes av, som fortfarande finns, då är det att vi ska hjälpa dem att bli som vi. Mm. Just det. För de ville bli som vi. Och då så sätter vi av 1% av BNP, mest i världen, på att försöka hjälpa dem med det. Vilket ju är liksom en jättefin tanke. Bara det att det inte funkar. Sen kan man ju diskutera varför det inte funkar. Men det gör inte det. Och jag upptäckte det. Och jag säger inte att folk inte ska hjälpa varandra. Det är klart det är bra om folk hjälper varandra. Och det kan vara bra med sådana här katastrofhjälp till u-länder som har råkat illa ut för översvämningar och vad det kan vara. Helt för. Men nej, för att försöka svara på frågan så var det var då som jag, det var liksom en vändning, även om det i verkligheten var, är det inte så där abrupt, va, utan det går långsamt. Vad skulle du säga är det största problemet med att ge bistånd till ett u-land till exempel, eller ett icke-demokratiskt u-land? Demokratiskt eller ja, säg så här. Jag ska säga så här lite skrytigt, att jag är bättre skickad att bedöma det än nästan någon annan. Och det beror på följande, det har inte med mig att göra. Guinea-Bissau blev självständigt 1974, det var väldigt sent. De flesta afrikanska u-länderna blev ju fria någon gång på 60-70-talet. Eller 60-talet. Och de blev fria, Portugal var ju kolonialmakten då som de blev fria från. Och det svenska biståndet började direkt. Och jag åkte på min första resa dit 1974 för att liksom inleda arbetet med det fortsatta biståndet. Och jag kom in i huvudstaden samtidigt som den befrielserörelsen då som skulle ta över landet och bilda regering och sånt där. De kom in samtidigt, de hade inte varit där tidigare heller. Jag kom in tillsammans med dem. Vi började från noll. De hade inte fått någon bistånd utan någon. Ja, i varje fall, nej, alltså det var ju en koloni till Portugal. Koloni i det här fallet betydde att det betraktades som en del av Portugal. Som en portugisiskt landskap. Mm. Och, eller region eller något. Så att det fanns inget bistånd. Det fanns ingen uppbyggd biståndsapparat. Och vi kom in där, vi, Sverige, kom in där och vi var störst av alla biståndsländer. Och vårt bistånd var större än deras statsbudget. Man hade ju knappt någon statsbudget. Mm. Vårt bistånd var större. Mm. Och det fanns inget annat innan. Så man kunde ju liksom se effekterna av vårt bistånd. Såg man så tydligt där. Du vet, om Sverige ger bistånd till Indien så är det nästan ingenting. Det är en droppe i Mississippi, va? Mm. Och dessutom är det så mycket annat som händer. Så man kan liksom inte avgöra vad vårt bistånd har för inflytande. För det liksom drunknar i mängden av influenser. Men i Guinea-Bissau så kunde man se det. Därför att nästan allt som hände i landet hade en svensk krona i sig. Mm. Eller en svensk tusenlapp. Hur syntes det då? Hur kunde man se det då mer konkret? Ja. Till exempel, mitt favoritexempel är följande. Landets ekonomi, landet Guinea-Bissau, det är stort som Småland, 1 miljon människor. Deras ekonomi bestod då av självhushållande bönder som odlade och åt. Va? Mm. De ingick inte i den monetära ekonomin. Den monetära ekonomin bestod av produktion och export av jordnötter och ris. Jordnaturligtvis. Och då gick det till så där. Om vi säger så här. Det här är huvudstaden Bissau. Nu får du byta kamera. Det här är huvudstaden Bissau. Och här produceras det ris. Här produceras det jordnötter. Och det ska exporteras via Bissau. Och då fanns det handelsmän som kom med små såna här lätta lastbilar, person, va? Kommer de in hit från Bissau så åker de hit och så har de varor, fiskkrokar och tyger och sånt där som bönderna behöver. Och sen byter de då riset mot tygerna och så åker de tillbaka med riset och exporterar det. Och likadant med jordnötterna. Okej,
Och det där funkade ju även om det var liten skala och underutvecklat och bla bla bla. Men då kommer den här nya regeringen, och det är här som det svenska biståndet kommer in. Kommer den här nya regeringen och så säger de, nej, vi gillar inte det där, säger de. Vi är socialister. Vi vill inte ha, för det första, de här handelsmännen, de tjänar för mycket. De är utsugare. Vi vill att det ska vara bättre priser för bönderna. För regeringen var socialist och stod på böndernas sida. Och sen gillar de det inte heller därför att det var så underutvecklat. Det var låg teknologisk nivå. Mm. Och de vill ha hög teknologisk nivå. Hopp, hur gräver vi alltihopa det här då? Det ska vara socialistiskt, det ska vara bra för bönderna, det ska vara högre teknologisk nivå. Ja, då inrättar de ett statligt företag som ska sköta den här handeln. Men, och sen så börjar de prisreglera så att det ska bli mer betalt till bönderna. Men i själva verket, då slutar de här handelsmännen. De lägger av, de slutar handla. Och då kommer det inte ut något alls. Nej. Och då så säger regeringen till oss då, Sverige, att vi vill ha moderna, nya lastbilar. Ja, och så beställer de då 10 Volvo-lastbilar. Så kommer de där. Och de är ju som rymdskepp, va, när man jämför med de här persontruckarna som handelsmännen hade åkt omkring med. Och det är massa chaufförer blir anställda, och de är statligt anställda i det här företaget som äger lastbilarna och så vidare. Och så, vidare. Ja, så går det då. Och det här hade de inte kunnat göra om det inte hade varit för det svenska biståndet. Just det. Mm. Om de hade inte haft bistånd så hade de varit tvungna att utveckla det de hade. Ja. Men nu säger jag så här, nu struntar vi det vi har och så ska vi importera någonting modernt istället. Ja. Annars hade utvecklingen behövt ske organiskt, vilket det här visst. Ju inte är. Och jag menar, bistånd är ungefär som att hitta olja förut när det var modernt med olja. Du har en regering som har olja behöver liksom inte folket. Mm. Därför att de har alla pengar de behöver får de i alla fall. Just det. Och bistånd är som olja. Det väller in pengar, i det här fallet i alla fall. Mm. Det väller in pengar som så att regeringen behöver liksom inte mobilisera folket för att öka produktionen, behöver inte skapa infrastruktur och så vidare och så vidare och så vidare. Ja. 1988 så var du med och grundade tankesmedjan Den nya välfärden. Mm. Vill du berätta om den? Vad var det för något? Det var så att jag har alltid varit intresserad av politik och sådär. Och jag träffade G. Rune Berggren, som är död nu, men han var tidigare statssekreterare i en massa olika regeringar, såväl borgerliga som socialdemokratiska, och han hade varit chef för Riksrevisionsverket, generaldirektör i Riksrevisionsverket och så vidare. Och han hade fått sparken av Palme. Han hade inte så mycket att göra, och han var väldigt duktig, duglig statstjänsteman och den ädlaste sorten. Och han tyckte, vi kände varandra sedan några år tillbaka, och han tyckte liksom jag, vi hade diskuterat det ganska mycket, att vi tyckte att de här utredningarna som gjordes utav olika regeringar för att förbereda ny politik, vi tyckte att de var väldigt dåligt gjorda, och vi tyckte att de var ogenomtänkta, och vi tyckte att det där kan vi göra mycket bättre själva. Så vi gjorde det, och vi startade en serie statens offentliga utredningar har hört talas om. Vi kallar våra för medborgarnas offentliga utredningar. Mm. Och det låter nästan magiskt när man pratar om det nu, men det är faktiskt sant. Vi började med att skriva en ny grundlag för Sverige, ny konstitution. Och det väckte ett oerhört uppseende, därför att det betraktades som oförskämt och lite upproriskt nästan. Mm. Att det sitter. Och vi hade de bästa juristerna i Sverige med oss som tyckte det var en intressant grej. Mm. Och det blev väldigt mycket liksom ståhej kring det där. Och sen så skrev vi ett 25-tal såna här utredningar som lanserades. Det här var med början 88-90 sådär. Så vi höll på hela 90-talet och skrev sina utredningar. Och så sa vi till regeringen och de politiska partierna, här har vi tänkt ut till er. Ni får det här, det är gratis. Ni kan använda det här och göra om till politik. Och på det viset så fick vi till exempel, det här är kanske inte, jag skryter upp mig lite. På det viset så fick vi skolpengssystemet. För vi skrev en bok
1990 som hette skolpeng hösten 91 eller 92 kanske. Och det blev det också. Det var, för där i den där utredningen, det var liksom en roadmap som det heter. En verksamhetsbeskrivning till hur gör en kommun som vill övergå till ett pengsystem, ett skolpengsystem. Det är en himla massa grejer att tänka på. Vad gör man med lokaler? Hur gör man med överskott i skolorna? Vad gör man? Ska de kommunala skolorna få skolpeng också? Vad händer om de får ett underskott? En miljon grejer att tänka på. Mm. Och det där, det hade politikerna som pratade om skolpeng, det hade de inte tänkt på. Men vi hade ju då gjort det. Och sen så var det så att en kommun i Sverige, som var Vaxholm utanför Stockholm, de tyckte det där var... Alltså jag åkte ju runt som en anskar och predikade den här nya läran i alla kommuner nästan till i Sverige. Och Vaxholm tände på det där. De sa, ja det där tycker vi låter bra. Skolpeng och äldreomsorgspeng. Vi vill ha hela paketet med pengar. Och sen bad de mig att komma dit och försöka skruva in det där. Liksom göra omställningen till ett pengsystem i Vaxholms kommun. Vilket faktiskt också skedde. Mm. Jag jobbade ett år där för att förbereda övergången. Och det väckte en oerhörd uppmärksamhet också. Jag blev avrättad en gång i veckan utav Sveriges Television till exempel. Och utav tidningen, alla förklarade att det här var att jag var kapitalets lakej och som ville införa friskolor och skolpeng och sånt där. Va? Men det blev. Det finns vissa fel i systemet som går att rätta till. Men det är överkurs. Och den nya välfärden, var det där någonstans då? Ja, alltså den nya välfärden var den stiftelse som låg bakom det hela. Som jag sa, du har gjort en hel del i livet. Och en av de här sakerna är att du ligger bakom marknadsplatsen för värdepapper som idag heter Spotlight Stockholm Market. Men en gång hette Aktietorget. Aktietorget, ja. Hur kommer det sig att du ville starta en alternativ handelsplats utanför den vanliga Stockholmsbörsen? Nej, men jag alltid, det är ju liksom alltid varit lite besatt av den där tanken att det finns säkert andra och smartare grejer att göra det på. Jag startade till exempel, det har du inte med på din lista där, men jag startade någonting som heter Nyföretagarcentra som är en slags... Jag hade varit i England och sett hur de startade rådgivningsbutiker för entreprenörer. Mm. Folk som vill starta ett företag och vet inte riktigt hur man gör och då kan de gå till en butik där det står en person och hjälper dem och ger dem råd och talar om vad man behöver göra och vilka blanketter man ska fylla i och sånt där. Mm. Den där rörelsen hade uppstått i England och då tog jag den och tog den till Sverige och försökte göra motsvarande, en sån här kedja i Sverige. Och det där finansierades utav Volvo, utav Per Gyllenhammar som hade lite sån här, som råkade vara gift med min kusin. Mm. Som hade lite såna här idéer för sig också. Och då startade jag de första såna här, det kallas för nyföretagarcentra. Och det blev en rörelse, vid det här laget så är det en butikskedja med 100 butiker eller någonting sånt. Den lever och frodas. Mm. Och det här var ingen kommersiell grej därför att det finansieras då utav hjälp från företag, större företag som vill hjälpa mindre företag, lite så här idealistiskt men väldigt bra. Och de här nyföretagscentra som alltså nyföretagarcentra som ett hundratal runt omkring i Sverige. De har ju då hjälpt till att skapa, för de är inte det är företagarna, entreprenörerna som skapar va. Mm. Men de här butikerna har ju då hjälpt till att skapa, jag vet inte hur många, men hundratusentals jobb rimligtvis. Men sen lämnade det där. När det gick på egna ben så behövde inte jag vara där längre för då började jag göra fler butiker. Mm. Inte så bara förresten. Mm. Jag tänkte, jag har alltid varit intresserad av entreprenörskap, för jag har lite sån ådra själv.
Men så tänkte jag så här att företag som startar, de behöver kapital. Och vad får de kapitalet? Så går de till en bank och då får de inte låna. Och det ska de inte, för banken ska inte ta sådana risker. Va? Men det naturliga, liksom kapitalismens naturmetod, det är att Nick som ska starta ett bolag, han går runt till sina polar och släktingar och vänner och grannar och sådär och försöker sätta in en tusenlapp i mitt bolag så jag kan komma igång. Och det fanns inget sådant system i Sverige. Någon gång fanns det på 1800-talet när företagen startade, så gick det till så. Men sen hade det där dött ut och då tänkte jag, kan vi inte starta någonting motsvarande? Kan vi inte hitta på ett system som gör att nya företag kan träffa allmänheten och sälja aktier i sitt nybildade företag? Det var en bra idé. Fast det var inte så bra i alla fall, visade sig det, därför att de här människorna, och vi ordnade såna här möten runt omkring i Sverige. Där allmänheten kunde träffa spirande nyföretagare och höra om deras idéer och sådär. Men det var bara ett fel, och det var att den här allmänheten som ville köpa, eller som köpte aktier, sen satt de där med aktien och kunde inte sälja den till någon. Just det. Och det är inget bra. Nej. Och det gjorde, då tänkte jag så här, om de kan sälja aktien, då kommer de att satsa mer. För att då blir det lite rörlighet i likviditet i pappret. Och då fick vi ihop det med, då startade ju Aktietorget, företaget Aktietorget. Och sen så fick vi ihop det med Stockholmsbörsen och fick låna, hyra Stockholmsbörsens handelssystem. Så då blev det en börs som liksom byggde på den infrastruktur som redan fanns i form utav Stockholmsbörsens system. Och sen så startade, var det åtskilliga andra som tyckte att det här verkar vara en kul bransch och starta aktiebörser för mindre företag. Och sen har det uppstått ett antal sådana där. Så Aktietorget var det första, den första handelsplatsen utanför Stockholmsbörsen? Nej, inte riktigt. Det fanns en del andra, men de hade inga, nu ska jag inte prata för mycket här, för att det var gamla ASEA, ABB-chefen Curt Nicolin, tillika ordföranden i Svenskt Näringsliv, Curt Nicolin, han hade startat ett sånt där. Som jag inte kommer ihåg vad han heter, innovationsmarknaden eller någonting sånt. Men det blev aldrig någon riktigt fart i det där, för de hade inget handelssystem som funkade. Så att, alltså, idén var inte så märkvärdig. Det var ju bara kapitalismens naturmetod. Men att få det till ett levande system, så jag tror nästan att vi var, kanske fanns det någon annan, men jag tror nästan att vi var först med det. Men kan man sammanfatta det som att du ville sänka ribban för att kunna ta in nytt kapital? Ja, precis. För att Stockholmsbörsen har en ganska hög gräns för... Ja. Stockholmsbörsen håller ju inte på med att dra in kapital. Nej, exakt. I allmänhet. Utan de ser till att det är likviditet i existerande emitterade aktier. Ja. Så att det här var ju mer tillbaka till grunderna, tillbaka till källan. Och idag är du ju även ansvarig för något som heter Det goda samhället. Ja. Och det har jag själv varit med i ett poddavsnitt nyligen. Hur skulle du beskriva den verksamheten? Vad är det för något? Ja, det är egentligen inget konstigt. Alltså, jag tyckte ju så här att att Sverige skulle behöva, nu börjar vi nästan få det, men det här var 8 år sedan när jag startade det hela. Då tyckte jag att Sverige skulle behöva en riktig tidning som inte var politiskt korrekt. Vi skulle behöva en Dagens Nyheter som inte är politiskt korrekt. Sen lyckades jag inte starta det. Men utan det bidde inte det. Det bidde inte Dagens Nyheter. Det bidde en blogg som nu existerar och rullar och går. Och vi publicerar väl en 4-5 artiklar om dagen utav olika personer. Jag skriver en artikel om dagen och håller på med 8 år. Alla blev inte så bra. Men det funkar faktiskt. Och vi har ett antal väldigt uppskattade skribenter. Återkommande skribenter. Och sen har vi folk skickar in. Det som jag är ungefär som en sån här redaktör för en debattsida i Göteborgs-Posten. Eller något sånt där. Har ni någon ideologisk inriktning? Eller är det bara... Är ni för det fria ordet bara, eller skulle du beskriva det? Nej, ingen riktigt. Det har ju blivit så. Det är klart att vi har inga
inga återkommande politiskt korrekta skribenter, utan det är anti-PK, det hela, va. Men det hindrar inte att jag skulle inte ha någonting som debattredaktör. Jag skulle absolut inte ha någonting emot att ta in en riktig sån här politiskt korrekt artikel, men, eller flera. Gärna ha debatter, men det ska vara bra resonerat, det ska vara bra argumenterat. Mm. Det är ganska svårt att få igång seriösa debatter där liksom de vassaste argumenten från varje sida kommer fram. Jag tycker inte det finns. Mm. Det skulle jag gärna jobba mer på. Det skulle behövas. Varför kände du att det var viktigt att starta det här? Du sa att du ville ha ett något icke-politiskt korrekt DN då, till exempel, var tanken från början. Ja, för men, det fanns ju inte. Nej. Tycker du att det finns en liksom avsaknad av medier som vågar ta upp vissa frågor? Ja, då var det tydligare, va? Alltså, nu börjar det komma upp alla möjliga alternativ, som den alternativa bokmässan, Frihetsnytt och sådana där. Så att det liksom den brist i medievärlden som då var uppenbar för mig och för andra, den, jag ska inte säga att den har blivit täckt, men den har åtminstone börjat bli delvis ifylld. Ja. Och det börjar uppstå såna här alternativa tidningar och media runt omkring. Och de börjar, i början så blev de, då blev vi också anklagade för att vara rasister och fascister och sådär. Men det är nästan slut med det nu, tycker jag. Det var länge sedan någon kallade mig för fascist. Mm. Det är ju ett, jag håller med om att det var mer, det hade mer kraft för några år sedan, ja, de här epiteten. Ja. Numera så, jag tror fler och fler börjar fatta att det är liksom, det betyder inget om det inte finns något, någon substans bakom det, och då har ju orden ingen makt längre. Mm. Hur viktigt skulle du säga att alternativmedier är för opinionsbildning och för att få ut sanningen om vissa frågor? Jag tror att det är väldigt viktigt. Alltså, om vi bara skulle leva av Dagens Nyheter, då vore ett nattsvart töcken. Det är inte det att de inte skriver bra artiklar, för det förekommer, men det är så oerhört snävt. Mm. Ja. Så att, det finns en box som aldrig, det finns liksom en box som man inte går utanför. Nej, de gör inte det. Och även om jag menar, det finns ju hederliga, duktiga, säkert ansvarskännande journalister där, men på något vis så ligger de alltid på något sätt inom den där boxen. Mm. Inte alltid. Det finns undantag. Men jag menar, det är ju samma som, vi har en väldig nytta av att det finns, att vi har mycket enklare tillgång till internationella media nu. Mm. Genom internet och alternativmedia och sånt där. Man kan ju sitta, som du sa, man kan sitta och titta på YouTube och lyssna på en massa amerikanska debattörer. Och det var ju liksom, det är ett helt nytt fält av information. Mm. Som inte fanns för, vadå, 10-15 år sedan. Ja. Sverige har ju nu fått en högerregering och i förrgår röstade ju riksdagen igenom en ny statsminister också, Ulf Kristersson. Hur ser du på det här, högerregeringen? Ger det dig hopp, eller känner du att det kommer att bli någon skillnad? Vad känner du om det? Jag pratar mycket med kompisar om det där, och en del är alltså euforiska. Mm. Och tycker att det här är underbart, att vi har sluppit ifrån Miljöpartiet och sånt där. Mm. Och det är klart att det känns bra, tycker jag. Men jag har inte, alltså, jag är alltid cynisk och skeptisk. Jag tror att det jobb som måste göras är så oerhört stort. Och om man tittar på det där Tidöavtalet, så är det egentligen inte en plan, det är en önskelista. Vi önskar oss det här.
Och sen jag skrev om det att då får de skicka önskelistan till tomten då, se vad han kommer med. Och det är inte sagt för att nedvärdera, utan det är bara sagt för att det, jag undrar om de riktigt förstår hur stort det här är. Och hur, alltså jag har ju hållit på med det här med medborgarnas offentliga utredningar. Va? Så jag vet vilket himla hårt jobb det är att komma fram. Ta något enkelt. Va? Ta så här, de ska införa förbud mot tiggeri till exempel. Men det är inte bara att skriva en lag, det är förbjudet att tigga. För hur ska man göra, nu sitter en tiggare där utan fika, vad gör du då? Det går inte att bötfälla dem, för de har inga pengar om de inte får tigga ihop till det. Ska du ta dem och skicka iväg dem? Ska du avvisa dem, utvisa dem från landet? Vad ska du göra? Det låter som en enkel grej, va? Och det är en enkel grej jämfört med de stora förändringarna, de stora reformerna som den här nya regeringen ska göra. Men jag undrar om de klarar det. I den där tidiga avtalet, önskelisterna, så är det över 200 stora reformer. Jag försökte räkna. Det är jättesvåra grejer. Det här med den nya invandringspolitiken. Hur gör man det då? Det är en miljon detaljer som måste tänkas ut. Och det har de inte förberett. Det ska de göra i utredningar. Och en sån här utredning, det är en stor sak. Det gör man inte över en kafferast. Och så ska det på remiss, och ska man tänka efter, och så ska alla människor som är emot de här idéerna säga sitt. Och liksom, vi har någon slags demokrati i alla fall. Så att, kan ju bara önska dem lycka till, va? Och hoppas att det lyckas. Så kan jag göra någonting, så vill jag gärna göra det. Men det att göra de 200 systemskiftena som de pratar om, det är liksom ett jättejobb. Det gör man inte på en mandatperiod. Jag tror att det ska gå på ett år. Dessutom skulle jag säga att socialdemokratin har ett ganska hårt och djupt grepp om samhället med liksom aktivister på höga Absolut. Positioner. Det finns organisationer och föreningar som är liksom socialdemokratiskt väldigt präglade. Bara liksom Hyresgästföreningen och Absolut. Såna här grejer som man, Absolut. Gemene man Men, inte alltså, vet om. Jag skulle säga att det inte... Okej, okay, du har rätt. Men jag skulle säga att hade det bara varit socialdemokrater så hade det varit längre. Men det är inte bara socialdemokrater. Vad är det sitter massor med borgare i... Borgare. Sitter massor med borgare och tycker likadant. Här har vi PKismen, det politiskt korrekta. Så mycket bredare begrepp än socialdemokratin. Absolut. Och PKismen infiltrerar hela apparaten, hela staten, hela journalistiken och så vidare. Och så vidare. Så att motståndet är formidabelt. Va? Ja. Det är kanske en bättre beskrivning faktiskt, att det är just politisk korrekthet som har ett grepp om samhället. För den sitter, bara... titta på liberalerna. Mm. De vet inte om de är politiskt korrekta eller om de är anti-PK. Nej. Båda linjerna finns. Ja. Och inom varje parti, inom alla partier, så finns det element av PKism. Liksom det finns element av konservatism utom kanske Miljöpartiet. Mm. Men, det är blandat. PKismen och anti-PKismen finns överallt i alla partier. Mm. Inom socialdemokratin är det ju tydligt. Va? För de har ju, du har den gamla gråsosmentaliteten som är totalt anti-PK. Ja, och det finns inom partiet. Mm. Som Samtidigt är mycket mer likt vad SD är idag till exempel. Till exempel. Ja. Det här folkhemmet och mer konservativa socialdemokrater. Så därför så vill inte jag vill inte riktigt vara med på det här skället på socialdemokraterna. Även om de har gjort mycket dumt. Mm. Men de har en kärna. Och till det, marxisten vaknar. Mm. De har en kärna utav vad jag kallar för småborgerligt eller gråsossigt tänkande. Mm. Och när jag säger småborgerligt så är det positivt. Jag tycker om det. Ja. Och det finns där också. Hur skulle du beskriva dig själv idag? Kallar du dig gråsosse eller konservativ? Eller har du något sånt epitet på dig själv? Jag vet inte. Nej, jag kallar mig för liksom medelklassare. Medelklassmoral. Ja. Och det är samma som... Jag kommer att tänka på det. En utav skribenterna på Det goda samhället till exempel. Detgodasamhället.com
kan jag tala om för tittarna. Mm. Heter Bita Asarmo. Hon kommer från oerhört, hon brukar beskriva sin bakgrund, sin farfar och farmor och sånt där. Oerhört enkelt ursprung. Och hon beskriver den där moralen som rådde i det där. Och det är precis samma som småborgerligheten. Hon kom ju, och de var socialdemokrater tror jag. Men det är precis samma moral som fanns inom borgerligheten tidigare. Det är egentligen ingen skillnad på det. Och det är väl därför när man säger att Sverige är ett homogent land. Eller har varit ett väldigt homogent land. Så menar man inte bara att alla har varit blonda och sådär va. Utan det är samma mentalitet som har funnits i alla klasser egentligen. Mm. Vilket har sina trista sidor, men det har sina goda sidor också. Och jag tror jag är sån. Svensk. Mm. Vad skulle du säga är de största problemen som Sverige har idag? Och, för jag skulle tro att du tycker att det finns många. Men vilka skulle du säga är de största och viktigaste, och hur behöver de lösas? Och går de att lösa? Det är en jättebra fråga. Det är själva grunden. Mm. Jag tror att det är människosynen som är fel. PKismens människosyn. Som är att att människor är svaga. Alla måste ha hjälp utav ett växande välfärdsindustriellt komplex som hela tiden letar efter nya svagheter som den själv, komplexet själv, kan anställa folk för att försöka lösa. De vill att folk ska vara svaga. För då kan de själva begära högre anslag ifrån politikerna. Det här är alla myndigheterna. MSB, Migrationsverket, Försäkringskassan och alltihopa. Hela den här myndighetsvärlden som består av folk som på ett eller annat sätt är inrättade för att hjälpa människor. De vill att människor ska vara svaga. Det är oerhört grovt anklagelse från mig, men det är så. De letar upp nya kundgrupper. Hitta på nya kundgrupper. Så att de ska kunna sätta igång och hjälpa till. Den där mentaliteten att om det finns ett problem i samhället så går man till politikerna som tillsätter en myndighet och en lag och anställer folk till den där myndigheten som ska försöka avhjälpa problemet istället för att få folk själva att göra det. Det låter banalt. Men... Nej, men det är väldigt intressant för att jag har beskrivit det på exakt samma sätt i ett par intervjuer. Just att samhället har blivit så att svaghet lyfts fram som någonting eftersträvansvärt. Ja, exakt. Ja. Det är precis så det wokeismen i USA grundar sig i. Det är liksom positivt att vara ett offer och vara svag. Och det är inte positivt att vara bra. Alltså det är inte längre dåligt att vara dålig och bra att vara bra. Det är klart att samhället blir upp och ner. Alltså, det är jätteintressant att du beskriver det på det sättet. Fler och fler börjar se det där. Det är kul att du gör det. Men fler och fler börjar göra det. När jag började skriva om det här. För det är egentligen. Jag har utvecklat en. Jag tänkte så här. Om Karl Marx kom tillbaka. Och skulle analysera det svenska samhället. Du vet, hans analys är att samhället består av två klasser, det är kapitalisterna och det är socialisterna, eller arbetarna mot kapitalet, bla bla bla. Och där går huvudmotsättningen, och det gjorde det ju då också. Det gjorde det då. Hela det svenska samhället fram till 1950-talet eller någonting sånt var ju organiserat på det sättet. Det fanns socialistiska tidningar, det fanns borgerliga tidningar, det fanns socialistiska partier, det fanns borgerliga partier. Klyftan gick där mellan socialister och borgare. Och det var Karl Marx som hade hittat på. Men om man kom tillbaka idag, skulle han analysera samhället på samma sätt? Skulle han säga att huvudmotsättningen går mellan socialister och borgare? Jag tror inte det. Och då uppstår frågan så här. Vad skulle han ha kommit fram till då? Han var en stor sociolog. Vad skulle han ha kommit fram till? Eller är det så att hela konceptet huvudmotsättning är obsolet och felaktigt och oanvändbart? Obehövligt.
Jag tror inte det. Jag tror att det finns. Men skärningen går inte där längre, utan den går där. Och den går numera mellan å ena sidan vad jag kallar för politikerväldet. Alltså hela den apparat som gör av med, tar hand om halva BNP och bland annat försörjer ett välfärdsindustriellt komplex som har ett hundratusentals, miljontals klienter som lever av, eller lever delvis av, de gåvor eller hovor som det välfärdsindustriella komplexet och politikerväldet kan erbjuda. Det är den ena huvudparten. Den andra är den, vad jag kallar för den nettoskattebetalande medelklassen. Nettoskattebetalande är ett otympligt och dumt ord, men jag har inte kommit på något bättre. Därför att det finns ju massor. Man kan inte bara säga skattebetalare, för även en socialsekreterare som är mer i välfärdsindustriella komplexet betalar ju skatt. Va? Å andra sidan är vederbörandes inkomster skattepengar. Mm. Så de tar emot skattepengar, så betalar de tillbaka lite skattepengar. Så de är inte nettoskattebetalande. Mm. Men de här nettoskattebetalande, det är bagaren och advokaten och tjänstemannen på Saab Scania eller vad som helst. Ja, de som skapar intäkterna de som själva. Skapar in, de som skapar det, de intäkter som politikerväldet lever av. Ja. Och där går huvudmotsättningen. Mm. Och alltså, om man fick svenska folket att fatta det, så skulle det bli mycket enklare för dem att analysera, förstå vad som händer runt omkring dem. Då kan man läsa, då kan man öppna Svenska Dagbladet och se en debattartikel. Aha, här kommer ett nytt inlägg från det välfärdsindustriella komplexet. Mm. Det är alldeles tydligt till exempel. Va? Ja. Och så börjar man tänka så här, aha, den nettoskattebetalande medelklassen då, som är halva befolkningen, har den hört av sig på Svenska Dagbladets debattsida? Nej, den har inte hört av sig. Den finns inte. En jättestor grupp människor som är liksom inte, nu börjar vi få alternativmedia. Där är den typen av åsikter, tankegångar, tolkningar som börjar uppträda, vilket är oerhört hoppingivande. Men det är långt kvar. Patrik, du har skrivit en hel drös med böcker. Mm. Och om du bara får rekommendera en av de här böckerna, vilken skulle det vara? Jag vet inte. Jag har skrivit många skitböcker. Jaså? Ja, ja. Som är liksom sån där. Alltså, en del böcker skriver man ju i tjänsten. När man, jag har ett liv, jag var tvungen att ordna försörjning åt mig själv under lång tid. Och då fick man ibland skriva såna där böcker som nästan är trista promemorier. Mm. Men utav de som är bra som jag har skrivit, så kan jag kan säga att jag är kanske stolt över 10-15 stycken eller någonting sånt där. Det är ändå ganska många. Ja, ja, det är ganska många. Jag tycker rätt mycket om min bok om Gud. Mm. Det är väldigt enkel. Och tydlig, tycker jag själv. Den har inte blivit någon försäljningssuccé. Det blir aldrig mina böcker. De är aldrig försäljningssuccé. Mm. Men de kan vara bra i alla fall. Och ja, sen kanske mest, jag skrev en svensk historiebok. Den skrev jag på 80-talet och den heter På spaning efter moder Sveas själ. Och den har jag levt med, därför att det är en tolkning av svensk historia sedan 750 år tillbaka. Det visar sig att det finns ett mönster, ett vågmönster i svensk historia. Och det låter ju väldigt sådär lite okult. Och det är väl också. Men den har varit väldigt användbar för mig. För jag har sett hur det som sker i vår tid är liksom upprepningar av motsvarande perioder i den svenska historien. Till exempel den här senaste historiska perioden, som nu håller på att dö, ta slut, för det gör alla perioder. Det var den som började när Socialdemokraterna tog över, början på 30-talet när de kom till makten
Och de har varit intellektuellt dominerande på gott och ont, va? Sen dess. Och om vi tittar på, om vi går tillbaka till 1200-talet, så har det funnits 12-13 perioder i svensk historia som är distinkta. Det är inte bara jag som har hittat på, utan det har jag tagit från andra historiker. Och de är inte så långa, de här olika perioderna. De har 60-70 år, 80 kanske, ibland ännu kortare. Och nu lever vi i slutet på den här socialdemokratiska perioden, som inte är socialdemokratisk eftersom den är politiskt korrekt. Jag kallar den här perioden för politikerväldet. Mm. Alla perioder i svensk historia har namn, inte alla, nästan alla har officiella namn efter den viktigaste makthavaren. Mm. Karolinska enväldet och Gustav Vasa, Vasatiden och sånt där. Mm. Så nu är det politikerna som är huvudsakliga makthavaren, och den perioden sedan 30-talet, början på 30-talet, kallar jag då för politikerväldet. Och nu håller den på att ta slut. Och den påminner på ett nästan kusligt sätt, så påminner den om det karolinska enväldet. Alltså oerhört stark centralmakt. Och du har en första, det är två perioder, inom perioden så är det två skeden. Det första skedet är bra i bemärkelsen att det skapar någonting som känns rätt för de flesta människor. Och sen kommer en andra period som förstör allting. Och så var det med det karolinska enväldet som började med Karl XI. Mm. Som liksom genomförde en räfster och reformer och tog ifrån de rika deras pengar och byggde någon form, han byggde den karolinska armén och sådär, vilket hjälpte väldigt många fattiga människor. De blev en del av armén. Sen kom hans son då, Karl XII, som under 18 år förstörde alltihopa. Gjorde av, slösade bort allting som hade byggts upp tidigare. Vilket är liksom nästan en nidbild av det som vi nu lever i. Vi hade början på den socialdemokratiska epoken eller eran som faktiskt började bygga någonting som var bra. Jag tror ju att alltså det här välfärdssystemet från början, det gjorde bra saker. Och det skämde inte bort folk, utan det fanns moral kvar hos människor som gjorde att de hade inte lust att, som det kallas, ligga det allmänna till last. Nej, så. Sådär. Men nu har alla de där hämningarna släppt. Ja. Alltså, och de här välfärdsmyndigheterna tycker det är bra. De får fler kunder och kan sätta igång och utvecklas och bygga nya hus, anställa fler människor och sådär. För en gång i tiden var det skamfyllt att vara en belastning för samhället. Nej, så länge den mentaliteten finns så är det inget problem. Nej. Och det ser vi också på de här myndigheterna. De är byggda för hela deras regelsystem och sätt att fungera är gjort för människor som inte vill ligga det allmänna till last. Därför har de inga kontroller. Det behövs inga kontroller om folk kontrollerar sig själva. Nej. Men nu plötsligt under de senaste, vadå, 20 åren, 30 åren. Det är inte längre, 20 åren kanske, ja 30. Så har en annan mentalitet vuxit fram. Och ingen som längre liksom skäms för att utnyttja de möjligheter som föreligger. Och då blir de här myndigheterna tagna på sängen. Ja, vi såg det inte komma. Jag hade ingen aning om att folk kan fuska med bidrag. Nej. Vi var naiva. Vi var naiva. Patrik, om man vill läsa dina dagliga artiklar så går man in på detgodasamhället.com. Mm. Och där ser att man även kan kontakta dig om man vill det via mejl och så. Det finns på den hemsidan. Mm. Det har varit ett nöje att prata med dig. Jag har lärt Samma. Mig. Jag har lärt mig en hel del och haft jättetrevligt. Så gå in på detgodasamhället.com om ni vill läsa mer av Patrik och kontakta honom. Och jag tackar dig väldigt mycket för att du var trevligt att prata med dig. Tack så mycket, detsamma. Och tack till er för att ni tittade. Och glöm inte att prenumerera och stötta kanalen. Så ses vi nästa gång. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519-6373. Tack för ditt stöd!